remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night howling at you. Tables have turned, tables have turned.
då har vi sparkat igång race-dagen här på Knutstorp. Ett snöigt Knutstorp idag faktiskt. Det har kommit ett par centimeter snö i natt. Vi hade en jättebra dag igår. Vi var snabba på båda testerna och gjorde ett bra kval. Räckte till en andra plats i Q2. Lite surt, vi hade pool stora delar av kvalet. Det regnade så att banan var bättre och bättre, och med drygt en halv minut kvar så var vi fråntagna pool position. Men det räckte till P2 i varje fall. Som sagt, position warm-up. Vi var snabbast på warm-upen, så nu är det bara huvud ner och så ladda för race. Vi startar första racet från ruta 2 och andra racet från ruta 5. Så att jag går för någon pokal med hem. Sitter vi här efter första racet här på din Knutstorp. Inte riktigt vad vi har förväntat oss. Vi startade ju tvåa som bekant, och vi fick en ganska dålig start. Stod kvar och spann en del. Sen var det lite turbulens på direkt i starten, så vi tappade ner några positioner. Men kämpa på, hade bra fart tycker jag, och lyckas avancera upp till fjärde. Så ja, vi får vara nöjda överlag då med första racet. Sen lite svajigt väder nu inför andra, så vi får se vad som händer, om det blir torrt eller regn. Men det, från femte ruta så kommer allt kunna hända, så att ja, det är bara att köra på, flätta. Kvällsporten News Race 2019 med en pall som ser ut så här för tillfället, med eventuella senare protester. Vi lämnar dem där här och välkomnar på tredje plats Mattias Andersson. På andra plats, Mr. Ahlberg. Och högst upp på pallen i det andra racet, PCR, odiskutabel, är västgöten. Värdefall! Riktigt på. Det är en utmaning i år.
Ja, race 2 avslutat. Ett väldigt kaosartat race där vi... Ja, det var ju kaos redan från starten. Det var ett ganska kraftigt regn innan 10 minuter, en kvart innan racet. Och racet var uppskjutet, men... ja, gjorde en bra start och gick med tidigt med täten. Avancerade från femte, ganska snabbt upp till fjärde, vidare till tredje och även upp till andra. Så att... säsongens första pokal kommer hem och just nu tvåa i mästerskapet, så att det är helt klart den premiären vi önskat oss, och det är kul att se att vi har gjort stora framsteg sedan förra året. Så nu har vi en månad att analysera, förbereda oss för Anders Torp och hoppas vi kan samla ett gäng till där, så vi ses om en månad.